Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Välkomna ska ni vara, hjärtligt välkomna tycker jag ska ni att ni ska vara till Nyhetsveckan 180. Idag är det den 1 april 2022. Vi kan ju prata lite grann om det där med de försvunna aprilskämten, men det är inte det vi ska egentligen prata om, utan vi har ju som rubrik idag: vad vilja Sverigedemokraterna? Och på Daniels bild så ser ni ju då till vänster Jimmie Åkesson och till höger ingen mindre än August Palm, skräddaren från Malmö, som var den som tog socialdemokratin till Sverige kan man säga. Och han höll ett mycket berömt tal på, var det på Hotell Stockholm i Malmö? Mm. Mm. Med rubriken: vad vilja Socialdemokraterna? Och nu... Var det 1884 kom vi fram till det? Ja, jag tror att det var det. Mm. Mm. Ja. Väldigt intressant, och han står ju staty lite överallt, bland annat i Helsingborg, August Palms plats, där står han staty. Och jag vet inte om Jimmie Åkesson kommer få några statyer då, vi får väl se. Men jag har ju alldeles glömt att säga att jag heter Inga Karlqvist och du heter Maria Selander. Det är så swish-wash-tempo på dig idag, Ingrid, så du glömmer bort vilka vi är. Jag skulle bara säga det om liksom, kopplingen vi gör där mellan sossarna och Sverigedemokraterna. Den har vi ju varit inne på tidigare, att de är kommunicerande kärl och de har mycket gemensamt. Och vi ska bena lite i den vinkeln, men också vad Sverigedemokraterna faktiskt vill, vilket har varit lite oklart. Precis, vi har blivit djupt besvikna. Vi har också blivit rejält upppiggade inom loppet av ett dygn eller så. Ömsom vin, ömsom vatten, som man säger. Ja, sen så har jag skrivit förrädare, och det är ju då Volodymyr Zelensky som tycks vara omgiven av förrädare, om han får säga det själv. Han har avskedat några högt uppsatta militärer, generaler tror jag. Och så ska vi prata om propaganda, för ibland så kan ju sanningen påstås vara propaganda, och ibland så tror folk att propaganda är sanning. Ja, det är svårt det där, och det är också en grej som har börjat flyga runt väldigt mycket i offentligheten de senaste åren med fake news, och detta är propaganda, och det är jäkligt svårt att bena i vad som är vad och sådär, men vi gör ju som alltid ett försök att ta oss an detta svåra ämne. Ja, det gör vi. Jo, får bara säga det också, som jag nämnde det med aprilskämt. Jag skrev till dig igår kväll eller i morse att jag undrar om det blir några aprilskämt i år. Och sa du, det blir den nyligen då. Och sen så när jag körde iväg i förmiddags i morse med bilen, så hörde jag på raden att de pratade om det, att nej, de är i princip borta. Tidningarna har slutat med aprilskämt. Och de pratade med någon som hade tittat på det här, Göteborgs universitet tror jag, och han sa att han trodde att det berodde på den här fake news-debatten. Att det har blivit liksom, när alla anklagar oss för att sprida fake news, så blir det liksom svårt att på riktigt hitta på en nyhet som ska vara ett skämt, för det kan ju dra ner ens anseende och sådär. Och jag inflikade ju då att det kan ju vara så också att man bedömer det så mycket farligare nu i internettidsåldern att med fejkade nyheter, därför att saker får liv så snabbt och sprids så snabbt, och det kan få oanade konsekvenser. Ja, absolut, så kan det mycket väl vara. Men det är synd, för det är en gammal tradition, och så att det finns belagt ända från
Ja, tidigt 1800-tal i alla fall. Mm. Du kan väl snabbt, Ingrid, bara dra den här klassikern. De yngre tittarna och lyssnarna känner kanske inte till det här med nylonstrumpa över tvn. Vad handlade det om egentligen? Jo, det var ju så att när jag var liten, jag minns detta fast det var ingen av mina föräldrar som gick på detta. Men då var det ju så att vi hade alla svartvita tv-apparater och så kom ju färg-tvn. Men det var ju svindyrt att köpa en färg-tv, så det var inte så många som hade råd med det. Och då hittade alltså Sveriges Television på ett berömt skämt där de sa att nu har det visat sig att med mycket enkla metoder så kan man förvandla sin svartvita tv till en färg-tv. Det enda man behöver är en nylonstrumpa, sax och tejp. Och då skulle man helt enkelt tejpa upp en nylonstrumpa över tv-skärmen och så skulle det bli färg. Det var väldigt många som gick på det. Och blev väldigt besvikna. Kan man misstänka. Ja, ja, nej, när man, jag har nästan inte gått på något aprilskämt idag på Twitter, för jag har varit väldigt vaksam. De har ju duggat in och en del är så uppenbart orimliga, men jag såg att Viktor, du vet, yttre befäl Södermalm, han skrev att han hade fått en medalj av Stockholmspolisen i förtid fast han inte har tjänstgjort än i 30 år. För bland annat som tack för sitt trogna twittrande och sådär. Han är ju enormt stor på Twitter och har flera hundratusen följare. Så här. Och sen bara, nej, april. Han har till och med lagt ut en bild på medalj. Och det gick jag faktiskt på. Ja. Jag tänkte att polisen kanske tyckte att det hade varit en bra PR-grej. Men nej, ja. lång näsa på mig. Ja. Du, då ska vi dra veckans platina-sponsorer. Vi har ju våra trogna makarna B. Tack så hjärtligt. Hans N skriver, après toi. Ja, 25 mars är det exakt 50 år sedan Vicky Leandros vann. Och utan er, Ingrid och Maria, kan vi inte leva. Heja er två. Jag vet inte om Hans tror att après toi betyder att jag kan inte leva utan er, men det betyder faktiskt efter dig. Ah, okej. Okay. Ja. Jag har ingen aning om après toi eller Vicky Leandros, men nej, men oss. Gud, jag minns det mycket väl. Après toi, la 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 la. Det var ju innan jag föddes. Så att, men tack i alla fall, Hans. Och vi gillar ju alltid när ni kommer med lite så här lustiga hälsningar. Ja, absolut. Kerstin A skriver, bästa journalisterna. Anette S, vår kära vän, skriver Mars Money. Carina E skriver, herregud vad vore vi utan er grävande journalistik. Och så har vi de trogna månadsgivarna Niklas, Henrik och Magnus. Ett hjärtinnerligt tack till er alla. Hjärtinnerligt tack. Henrik är inte månadsgivare dock, utan han är en ny förmåga som dök upp, men icke desto mindre är vi ju tacksamma. Och vi är givetvis väldigt tacksamma för alla er som har gett mindre belopp, inte minst mina älskade månadsgivare. Tack snälla alla ni. Ni kommer upp i remsan på ingridochmaria.se där man kan stötta oss via bankgiro, swish, donorbox eller medialink-knapp. Ja, så är det. För här tas inte emot något partistöd. Mediestöd. Nej, verkligen inte. Vi lever bara på er och er kärlek. Nu, först av allt vill jag prata en liten stund om assistansfusket. Det kan man, skulle man kunna prata om i varje program. Så alltså, kunna ha det som ett stående inslag. Men nu är det ju Leif Östling. Ni vet han, vad fan får jag för pengarna egentligen? Ja. Före detta Scania VD. Och han har ju nu då tillsatt en egen liten kommission. Kommissionen för skattenytta och verkligen gått till botten med vad får vi för skattepengar. Tills Ingrid, intressant nog, tillsammans med Ann-Marie Begler, ja, som ju var den här försäkringskasse GD:n som blev petad av Annika Strandhäll för att hon var lite för obekväm. Därför att hon genomförde den reform som regeringen hade beställt alldeles för bra. Hon gjorde precis det hon hade blivit tillsagd. Men så blev det sånt väsen. Jag minns nu inte vad det var, om det var karensdagar eller någonting. Nej, var det inte det? Var det fas 3? Det var någonting som blev väldigt impopulärt. Och istället för att Annika Strandhäll skulle säga, oj, det här är ju regeringens fel, det är mitt fel, jag avgår. Och så sparkade hon aldrig det. Och de har nu skrivit en debattartikel där de säger att just den här lagen, LSS-lagen och liksom, ja, det här med personliga assistenter,
Det systemet är idag bortom kontroll och fusket uppgår till miljardbelopp. Och vi har ju nämnt det tidigare, men vi måste nästan nämna det igen. Jag skrev om det redan 2008 på .se. Så skrev jag om det igen på TT runt 2010-2011. Någonting där, pratade med alla inblandade, polisen, Försäkringskassans dåvarande GD Stig Orosfjord och så vidare. Och de skulle ta tag i detta och nu ska vi gå till botten med det här. Och de var redan då väldigt medvetna om det, problemet. Och sen hände ingenting. Nej, och det är ju det som är bra med den här debattartikeln som Samnytt har skrivit om. Det är ju att de säger rakt ut så här, för att i grunden komma till rätta med arbetskraftsinvandringens påverkan på brottsligheten inom assistansområdet anser Östling och Begler att vi måste diskutera denna fråga och att regeringen bör stoppa möjligheten till arbetskraftsimport av personliga assistenter till ett system som kan kontrollera och beivra denna typ av kriminell verksamhet tills ett sådant system finns på plats. Ja, jag tycker man kunde stoppa det överhuvudtaget. Det är ju helt bisarrt att det kommer folk hit som då mer eller mindre sanningsenligt påstår att en familjemedlem har otroliga liksom, funktionsnedsättningar, ofta väldigt överdrivna. Och sen då, så inte nog att de liksom kan anställa sig själva som personliga assistenter, så kan de dessutom importera hela tjocka släkten som också får jobba med att bara ta hand om den här eventuellt handikappade människan. Och jag kommer ihåg när jag pratade med Stig Orosfjord 2010-11 någonting om detta och förklarade det här tillvägagångssättet, att man importerar då antingen släktingar som är handikappade och som överdriver man deras handikapp, eller så får de helt enkelt spela handikappade. Och han var alldeles förfärad, och det var polisen som berättade för mig om allting, om hur det här modus då, och sa att men det är ju som, det är ju som redan, det är ju som trafficking. Ja, det är det. Det är precis vad det är. Och ja, nej, det är så gräsligt på alla sätt. Alltså förutom då det allra gräsligaste, nämligen att de svenska skattebetalarna blir blåsta på miljarder. Det är sjukt att det har fått fortgå så länge. Alltså, det är så frustrerande att det svenska systemet är så trögt. Ja, och det, framför allt, alltså till stor del beror det på den här våldsamma sekretessen vi har mellan myndigheter. Nu har man ju tillsatt då på försök där vissa myndigheter får dela information med varandra. Och den här liksom, gruppen växer tydligen. För att man har, någonstans fattar man ju att det här går ju inte. Men man har ju låtit det fortgå därför att annars är man ju rasist. Och vi vill ju att folk ska komma hit och leva på svenskarnas skattepengar. Ja, uppenbarligen. Vi vill inte det, men det är tydligen så. Patrik Engel har skrivit i närliggande ämne om någonting om vad som kan tänkas ligga bakom just den här mentaliteten, Ingrid. Ja, men precis. Förnekelse heter artikeln. De är inte bra på att sätta rubriker där på. Nej. Men alltså, han menar att det är alltså just att vi har den här tilliten som ju har tjänat oss väldigt väl, men som också har blivit en slags slapphet, att man liksom inte orkar bry sig, man vill inte bry sig. Nej, men alltså det ska ju vara bra. Ja, den behagliga tillitens förnekelse, det är som jag sa till dig innan när vi förberedde programmet idag också, att det finns tydligen en grupp människor som tycker att det är bättre, det är skönare att leva i en fantasivärld än att fejsa problem. Och alltså, jag fattar inte riktigt vad jag har pratat om tidigare, om det här med att kissa i byxan. Att det blir ju varmt i några minuter, men är det verkligen värt det? Att, för jag menar, det blir ju alltid värre. Problem blir ju utan undantag värre om du ignorerar dem. Ja, men så är det ju. Men alltså, jag menar, vi har vaggats in, många svenskar har vaggats in i det här att allting går bra i Sverige. Han tar ett exempel som ingen vet om det är sant, men så här, det sägs att en bilist som skulle köra över Tjörnbron i januari 1980 när bron just blivit påkörd och rasat först gick ur bilen för att inspektera katastrofen.
Så den kliade sig i huvudet av misstro och därefter fortsatte bilfärden fram till stupet där han föll ned till sin död. Historien kan vara påhittad, men den är en fin illustration av tillitens avigsidor. Sådant som aldrig har hänt kan inte inträffa. Ja. Man kan ju inte veta det för att ingen, men det är klart, det kan ju finnas någon som har sett att han har gått ut och sen ändå satt sig och kört. Ja, det är så. Och då sa jag så här, jag menar, det är skillnad på folk och folk, alltså om man har varit med om vedermödor. Till exempel när det nu kommer att bli stor matbrist så kommer ryssarna, de kommer inte drabbas så mycket, men folk som har varit med om olika vedermödor, krig och svält, så kommer att klara sig betydligt bättre än de flesta svenskar. Mm. Vad ska vi göra när det finns någon mat i butikerna längre? Ställa oss och gråta? Ja, antagligen. Mm. Jaha, och apropå att ställa sig och gråta, det vill man göra när man pratar om det här pågående kriget i Ukraina. Det är ett elände på alla sätt. Det är människor som råkar illa ut på båda sidor. Framförallt är det civila ukrainare som kommer i kläm ju, på olika sätt, och det är rent ut sagt för jävligt. Jag svär aldrig nästan, men nu gör jag det. Ni blev alla översköljda av de här rapporterna och bilderna varje dag, och jag bara tänkte att jag skulle säga, för det var kanske någon vecka sedan vi sa det, att naturligtvis så är ju inte du och jag har ju inte ett hjärta av sten och tycker liksom att jaha, ja, men man måste tänka på de geopolitiska hänsynen och det är ju... Nej, men jag skulle säga tvärtom, Maria, för att du och jag vill ju att det här kriget ska ta slut, och då är det absolut sundaste man kan göra då, det är att inse att Ryssland är en björn vid sidan av en liten kissekatt. Det finns ingen chans i världen att det kunde sluta på något annat sätt än att Ryssland vinner. Och om då ju för Zelensky inser det och skriver på något avtal, desto färre liv kommer att spillas. Det är bara det handlar om. Liksom. Medan jag tycker alla de som pumpar upp Zelensky och ljuger för folk och säger att Ghost of Kiev har skjutit ner 87 plan. Alltså sådana påhittade historier som gör att folket där inte kräver ett slut på kriget. Då måste det kanske dö några hundratusen innan det går upp för gemene man att det här är ett lost cause. Ja, bland det senaste som har hänt nu, det är ju då att Zelensky rensar ut vad han menar på är förrädare. Ja. Vi läser i Aftonbladet att president Zelensky uppgav i natt att han sparkat två förrädare inom citationstecken inom den militära säkerhetstjänsten. Han antyder också att utrensningen kan fortsätta. Jag har inte tid att ta i tur med alla förrädare, men de kommer alla få sitt straff så småningom, säger han. Jaha, hur ska man tolka det här då, Ingen? Ja, det här är väl det första som i mainstream-medierna har kommit ut om att allting inte är perfekt i Zelenskys stab och hans armé och allt det här, va? Ja. Alltså det är ju naturligtvis, det finns ju massor med sån information, det är bara det att det är första gången som mainstream-medierna berättar om det, och det är ju därför att han själv har gått ut och sagt att de här två, ja, förrädarna som han kallar dem, de var inte generaler som jag tror de är, men de var officerare, och han kallar dem nu för antihjältar. Och det tyder ju ändå på att det börjar att svaja rejält. Och jag pratade lite kort med fåglarna om det här, som sa att ja, fåglarnas kollegor i Ukraina har varit väldigt nervösa de senaste dygnen, för att det har spridits rykten om att det ska komma fler gripanden av militärer, och som de militärer som vill ge upp, som inser att det här är förlorat. Det är väl det de har sagt som har fått Zelensky att liksom sparka dem. Och sen är det även säkerhetstjänsten som inte vill genomföra, som frågan sa, vissa typer av aktioner. Och det är då
säger fåglarna, massarresteringar av dissidenter. Vi har ju varit oroliga för Gonzalo Lira, för han har ju inte gjort några videor nu på flera dagar, men så har han å andra sidan skrivit mycket på Twitter. Men i förmiddag så tog han kontakt med mig via Twitter och sa att han hade blivit avstängd. Han kan fortfarande skriva privata meddelanden, men han kan inte posta någonting på Twitter. Så han liksom skrev till mig liksom, ja, om jag kunde twittra det här så att folk vet att han lever, men att han inte själv kan skriva någonting på en vecka. Och han är ju en sån som mycket väl skulle kunna gripas. Det är ju därför man blir lite orolig när han inte gör några videor. Men nu såg vi precis innan vi började att han var med i en livesändning med The Duran, så att då kan ni lyssna på den och höra vad jag senast är. Sen är det en annan sak, eller ett par andra saker som har hänt. Mariupol, som ju har varit fäste för nazisterna i Azov-bataljonen, den har nu mer eller mindre fallit till Ryssland. Men i natt, uppenbarligen, så var det en fabrikslokal där de här topparna gömde sig, och Ukraina skulle försöka få ut dem och skickade 4 helikoptrar, för tydligen väldigt liksom dramatiskt svårt att landa där inne, men de tilläts landa, och sen fyllde de dem med de människor som de ville rädda därifrån, och sen sköts 2 av dem ner. Och det har ryktats, bland annat den länken vi har här, Alex Christoforo sa att han hade hört rykten om att det kunde till och med vara NATO-toppar som satt i den där byggnaden, och därför var det så extremt viktigt att tömma den innan ryssarna kom. Och tänk om de hade hittat det brittiska eller amerikanska officerare där. Men frågan är så här, nej, de som dog, det var bara vanliga Azov, fast toppnamn liksom. För det är uppenbart så att Ukraina är väldigt noga med att få att rädda sina nazistiska Azov-toppar. Den här fabriken där de befann sig, vad jag förstår, någon slags ammunitionsfabrik eller alltså militär fabrik, stålverk, eller alltså det är någonting som är så det var av den anledningen också ett vad ska man säga, militärt mål även av den anledningen. Och jag såg att Duran menar på att det här tyder på att nu är man inne i fas 2 som går ut på att, ja, vad ska vi säga, neutralisera vissa strategiska mål helt och hållet. Och de var väl inne på, både Alex Christoforo på sin sändning och sen Duran när de sände, att det här kommer inte att bli vackert antagligen när ryssarna nu går all in för att rensa, alltså oskadliggöra den ukrainska armén fullständigt. Ja. Absolut, och det är ju därför de gick med på att de skulle flytta trupper från Kiev. Det var ju för att de ville ha dem till Donbass. Men så hände det ju någonting här på morgonen, eller under natten också, va? Att Ukraina med helikoptrar gick till attack mot en rysk oljedepå 4 mil in i Ryssland. Och de flög tydligen så lågt så att man inte såg dem på radarn. Och om det här kan man säga mycket, att nu kommer Putin och hänga människor som inte såg dem och som inte hade underrättelser om det och sådär. Men man kan också säga att det här är en helt ny sak, att Ukraina angriper mål i Ryssland. Och då kan man säga, ja, de har slagit tillbaka, men alltså de håller på att förlora hela sitt land. Är det verkligen en rimlig strategi att liksom göra ryssarna ännu mer förbannade? Och fåglarna säger om detta, bara rykten än så länge, alltså det finns inte bekräftat från officiella håll, men enligt fåglarnas ryska kollegor så kommer detta är spiken i kistan, nu är det slutförhandlat, det blir inga mer förhandlingar, nu går de all in för att ta hela landet. Ja, jag hoppas ju inte det, och det fanns ju vissa lovande signaler i de här samtalen som har pågått i Turkiet, att man gjorde vissa framsteg, rent faktiska framsteg och så, men ja, vi får väl se. Jag såg att Duran även sa att killarna och Gonzalo Lira var ju med där.
att rent faktiskt så har ju inte detta någon betydelse för kriget, hur det kommer att fortskrida. Men ja, visst kan det ha betydelse rent psykologiskt, eller man ska säga, för ryssarna, precis som du sa, att de blir ännu mer förvånade och ännu mindre intresserade av att förhandla. Och jag måste säga att det är en väldigt konstig händelse sett till utvecklingen. Mm. Jag vet inte riktigt Gonzalo Lira var ju inne på, kan det vara så att det är någon för ukrainarna har problem med sin kommunikation nu. Ryssarna har skurit av den väldigt effektivt så att de olika bataljoner och sånt kan inte riktigt kommunicera med varandra längre och med sina ledningar. Så kan det vara så att någon bataljon har tagit den här saken i egna händer och bara, nej, nu kör vi, yippie-ki-yay, nu ska vi hämnas, spränga det här. Ingen vet än, och det är inte lönt att spekulera, men det är en märklig det är så märkligt Maria, att västmedierna genast har gått ut med att det kanske var en rysk, alltså att det är ryssarna själva som har gjort det för att fylla det på Ukraina. Ja, allt är förstås möjligt, men vi får se vad som men jag tror att vem det än är som ligger bakom det, så jag tror att det är slutförhandlat. Om inte Ukraina ger upp direkt liksom. Svårt att tro att de skulle tillåtas göra det av de som styr bakom kulisserna. Nu får vi raska på här. Vi har ett par klipp vi ska diska av, och det första är med Nigel Farage från 2014. Det låter inte så sexigt kanske. Jo, men det är det faktiskt, förstår du. Jag hittade det i Tucker häromdagen, som sa att det här har inte kommit som en blixt från en klar himmel. Och detta har ju vi redan berättat för er, att detta har ju Ryssland sagt i 20 års tid, att ni får inte komma längre med NATO. Och så har de hela tiden utökat NATO. Men så säger Tucker så här: en som faktiskt fattade detta redan 2014, ett klipp som jag själv inte blev medveten om förrän tidigare idag, säger han då där, det är Nigel Farage. Och så här sa han så vist och förutseende i Bryssel 2014. So now is the moment to ignore the people who've been consistently wrong and instead listen carefully to the people who've gotten it right in the past. The ones who saw the Ukraine war coming and said so out loud. Those are the people you should be listening to, and one of them is Nigel Farage. Nobody would call Farage a stooge of Vladimir Putin, just the opposite. Farage is a nationalist. He cares about his own country. He's devoted his life to it. In his case, his country is Great Britain, whose long-term interests have been gravely damaged by the Russian invasion and by the West's response to it. The same is true, unfortunately, of our country. The US has never had a president as reckless as Joe Biden is. We're going to pay the price for that for a long time. But Nigel Farage, had you asked him, could have predicted all of this. In fact, he did predict it back in 2014 as the leader of the UK Independence Party. Farage gave a speech to the European Parliament that year, which unfortunately we just saw yesterday. In retrospect, his words seem prophetic. Farage understood what would happen because he saw clearly what had already taken place. Watch this carefully. We think you'll agree it's an analysis worth hearing. Here's Nigel Farage 8 years ago on Ukraine. Amongst the long list of foreign policy failures and contradictions in the last few years, including, of course, the bombing of Libya, the desire to arm the rebels in Syria, has been the unnecessary provocation of Vladimir Putin. This EU empire, ever seeking to expand, stated its territorial claim on the Ukraine some years ago. Just to make that worse, of course, some NATO members said they too would like the Ukraine to join NATO. We directly encouraged the uprising in the Ukraine that led to the toppling of the President Yanukovych, and that led, of course, in turn to Vladimir Putin reacting. And the moral of the story is, if you poke the Russian bear with a stick, don't be surprised when he reacts. Now, just to continue with that, today we are rushing through an association agreement at undue speed with the Ukraine, and as we speak, there are NATO soldiers engaged in military exercises in the Ukraine. Have we taken leave of our senses? Do we actually want to have a war with Putin? Because if we do, we're certainly going about it the right way. Perhaps we ought to recognise that the West now faces the biggest threat and crisis to our way of life that we have seen for over 70 years. The recent beheadings
of the British and American hostages graphically illustrates the problem. And of course we have our own citizens from our own countries engaged in that struggle too. In the war against Islamic extremism, Vladimir Putin, whatever we may think of him as a human being, is actually on our side. I suggest we grow up. I suggest we recognise the real threat facing all of our countries, communities and societies. We stop playing war games in the Ukraine and we start to prepare a plan to help countries like Syria, like Iraq, like Kenya, like indeed Nigeria, to try and help them to deal with the real threat that faces us. Let's not go on provoking Putin, whether we like him or not. Låt oss inte fortsätta provocera Putin alldeles oavsett om vi gillar honom eller ej. Ja. Och som man säger, han är ju på vår sida, eller han var på vår sida då under Syrienkrisen och alla de här islamistiska terrorattackerna och så. Men nej. De har ju framförallt USA och NATO utbildat. Och beväpnat. Annars hade islamiska stater, och det är folk var så förvånade när de dök upp från ingenstans med liksom toppmoderna stridsvagnar och pansarskott och allt vad det var. Ja, med hälsningar från USA. Det är katastrof, och som sagt, alla de här länderna här räknar upp, Irak, Libyen och allt det har ju varit en katastrof från början till slut. USA och NATOs inblandning i de här länderna, det har ju destabiliserat hela världen och inte åstadkommit någonting, tvärtom förvärrat situationen även i de länderna. Ja, verkligen. Men du, vi tvingade oss själva att titta lite på vår statsministerinna. Nej. Vår statsminister Magdalena Andersson, när hon var hos Anders Holmberg i onsdags. Mm. Och vi la ju märke till en intressant sak. Kan du berätta vad det var? Jo, hon, precis som sin föregångare Löfven och som alla andra politiker, har ju talking points, alltså ett budskap man vill hamra hem. Så att när folk har slagit av tvn och de minns någonting mer, så minns de det. Mm. Och ibland, vissa gör ju det så bra att det kanske går in, du vet, utan att man märker det. Men Löfven var ju fullständigt värdelös på det. Och jag tycker Magdalena gör det bättre. Men det är ändå så att det är väldigt uppenbart, för det budskapet var: vi ska göra det som är bäst för Sverige. Mm. Bäst för Sverige, bäst för den svenska säkerheten. Vi ska göra det som är bäst för Sverige. Och det är väldigt fiffigt. Alltså om folk minns att hon vill göra det bästa för Sverige, så glömmer de att hon tillhör de partier som har förstört Sverige. Fullständigt förgjort all den trygghet vi hade, det homogena, trygga samhälle vi hade. Men nu vill hon göra det som är bäst för Sverige. Tillåt mig att tvivla. Ja, och det var ju också ett ganska bra grepp för att slingra sig runt sakfrågan, som de första 15 minuterna av det här programmet handlade om, huruvida Sverige ska gå med i NATO eller inte. Mm. Och jag, på mitt uppdrag, så fick du räkna hur många gånger hon sa bäst för Sverige under de här 15 minuterna, och det var 10 gånger. Ja. Ja. Så det förstår ni, då sa hon alltså nästan en gång i minuten, eller en gång var en och en halvte minut. Ja. Bäst för Sverige, det som är bäst för Sverige. Men det var ju också, och Holmberg försökte liksom, har ni bytt inställning nu till det här med NATO? Sossarna har alltid varit emot, är ni för nu? Och han försökte på alla sätt liksom, var står ni nu? Och hon ville ju inte föregripa den här. Nej, men och det är ju helt rimligt att hon inte vill det. Nu har de tillsatt någon slags kommission som ska göra en analys. Mm. Och det här är ju verkligen ingenting man ska snyta ur näven, som Ulf Kristersson vill göra. Och som uppenbarligen Sveriges televisionsjournalister också tycker. Mm. Därför att han, alltså jag tycker att han bet sig fast i detta alldeles för länge. Hon fick säga hur många gånger som helst, ja men jag tänker inte svara på det nu, det vore ju fel om mig att föregripa denna analys vi ska göra. Det har hon ju fullständigt rätt i. Ja, absolut. Absolut. Jag tycker att hon gjorde bättre ifrån sig än vad Anders Holmberg. Ja, men det håller jag nog med om. Och jag vet inte om det är det. Hon har ju, som sagt, då, som du lite var inne på här, hon har ju den stora fördelen att om man efterträder någon som Löfven, det hade nästan min katt kunnat göra med den äran. Och Magdalena Andersson är ju ärligt talat lite bättre kanske på att prata än vad min katt är. Men så framstår hon ju som
Jag menar inte att hon är dålig, hon är en slipad politiker, men hon framstår som exponentiellt mycket bättre än vad hon är, ja, på grund av att Löfven var så extremt dålig. Ja, så är det. Så är det. Men som sagt, jag tycker att hon hanterade detta bra. Och eftersom varken du eller jag vill att Sverige ska skicka in en NATO-ansökan i sommar, vilket Lena Melin tolkade det här som, att den här rapporten ska nämligen då komma i maj, juni, så att då kommer vi att skicka in, och den 30 juni ska det vara något NATO-möte, så då kan han bara klubba vår och Finlands ansökan om båda länderna skickar in den. De har redan sagt att det kommer inte att kräva någon längre liksom analys, utan bara skicka in den så blir det medlemmar. Och ja, då, åtminstone att man kan få Ingrid någon slags underhandsbesked att, att i så fall så skulle Sverige och Finland kunna vara liksom som medlemmar, fast inte, är du med? Alltså som prospects i Hells Angels. Alltså, ja. Så här, någonting. Ja, nej, Lena Melin verkar väldigt säker på sin sak att nu har sossarna svängt. Det lutar åt att Sverige söker medlemskap. Jag vet inte, vi får väl se vad den här arbetsgruppen kommer fram till, som Magdalena Andersson faktiskt sa. Det är väl det är väl bra att inte föregripa det? Absolut är det det. Men det som talar för att de faktiskt kommer att skicka in det är ju att opinionen i Sverige nu verkar ju vara väldigt pro-NATO. Och då vill ju Magdalena Andersson för djur och jävlar inte att detta ska bli en valfråga, för då kommer Ulf Kristersson att vinna, för han säger ju att jag ska skicka in en medlemsansökan. Och om då sossarna säger nej, vi vill inte, vi tycker fortfarande att neutralitet är det bästa. Om inte kriget har tagit slut innan dess och opinionen svänger väldigt snabbt, det vet vi inte. Nej, hon har i alla fall köpt sig lite tid, men det är inte mycket tid. Nej. Vi ska ta en liten sväng om det här med propaganda, för det har vi ju lovat ju i våra rubriker. Vad handlar nästa klipp om, Ingen? Jo, jag lyssnade på radio och där var det ett inslag då om att rysk propaganda kanske kommer att påverka den svenska valrörelsen. Och jag blev så full i skratt, jag gapskrattade faktiskt, för att det som de då läser upp, eller som hon, den intervjuade personen, säger som Ryssland påstår om Sverige, det är liksom bara, ja, det är ju helt sant ju. Vi ska lyssna här på en kort snutt från Sveriges Radio. Rysk propaganda om Sverige tar sig in i vår valrörelse. Vi har sett hur Ryssland motiverat sin invasion av Ukraina genom att måla upp en falsk bild av Ukraina som ett land styrt av nazister där den rysktalande befolkningen förtrycks. Och igår uppmärksammades Sverigedemokraternas riksdagsledamot Roger Richtoff för att han har delat en video som innehåller rysk desinformation om ukrainska biologiska vapen och antisemitiska konspirationsteorier. Sverigedemokraterna har petat honom från riksdagslistan. Men nu ska det handla om att Ryssland länge spridit bilder av Sverige. EU har blockerat åtkomsten av två ryska mediesajter, RT och Sputnik. Charlotte Wangsson, god morgon. God morgon. Du är statsvetarprofessor vid Försvarshögskolan och du har forskat på just en utav dessa, Sputnik. Vad är deras master narrative, deras huvudsakliga berättelse om Sverige? Att Sverige är en stat i förfall, splittrat internt och externt i förhållande till andra länder och med löjliga värderingar. Ett land utan, som har tappat bort sin historia och inte heller har någon framtid. Det här är nästan komiskt, Ingrid, för att när man lyssnar på detta så tänker man, vad i detta är inte sant? Vad i detta är propaganda och inte grundat i fakta? Ja, vi har ju förstått vårt land. Vi minns inte vår historia och det är alldeles sant ju. Så jag menar, och så är det så roligt när han då reportern börjar med att säga, ja, de har spritt propaganda om att Ukraina styrs av nazister. Ja, i rätt stor utsträckning. Alltså. Men alltså, allting som Ryssland säger, det blir automatiskt rysk propaganda och rysk desinformation för svenska journalister. Det här att man kan träta om hur stort det nazistiska inflytandet är i Ukraina, och jag tycker inte vi ska fastna i det, men att det finns ett sådant och finns ett sådant problem, det är ju klarlagt sedan många år tillbaks. Men alldeles bortsett från det andra han säger där, att den rysktalande befolkningen, att de behandlas illa och faktiskt till och med har mördats i
ganska hög utsträckning. Jag såg någon siffra, var det 12-14 000 i Donbass. Ja, massgravar finns det precis överallt. Det är ju också fakta. Och åtminstone borde man kunna sträcka sig så långt. För det finns ju svart på vitt att man har infört lagar att folk inte får prata ryska och så vidare. Mm. Where's the lie? Alltså, och precis. Men då är vi där på samma ställe som vi en gång var med. Och nu kommer vi glida över i nästa block här på ett jättesnyggt sätt. Ja. Där Sverigedemokraterna har varit att om Sverigedemokraterna säger någonting, då kan inte det vara sant. Nej. För det är Sverigedemokraterna som säger det. Så om Jimmy Åkesson skulle säga att det är soligt idag. Nej, det är det inte. Det regnar fast. Alltså, ja. Man måste säga emot bara för att det är han som säger det. Ja, precis. Och säger han det så är det falskt och en lögn och propaganda och allt vad det är. Och som sagt, då kommer vi över då på nästa block. Vad vilja Sverigedemokraterna? Alltså, man sa ju inte vad. Nej, men det är så det. Roligt att säga kul stavning på den tiden. Ja. Ja. August Palm, han var socialdemokratins fader nästan, kan man väl säga, i Sverige, eller? Mm. Höll då detta tal, 1884 har vi fått för oss att det kan ju stämma, Hotel Stockholm i Malmö. Och det var väl som en slags, ska man säga, avsiktsförklaring kring vad vill Socialdemokraterna? Vad är våra ambitioner, våra mål och så vidare? Och efter detta eller i samband med detta så kom ju den socialdemokratiska folkrörelsen igång ordentligt i Sverige. Precis, och som jag sa innan då att de har ju, sen de själva kom till makten så har de ju liksom gjort statyer av alla sina Hjalmar Branting och August Palm och sådana. Ja, ja. Så vi får väl säga om 50 år, då lever inte vi, men då kanske det finns statyer av Jimmie Åkesson. Men därför så gjorde vi den här rubriken och därför att vi brukar ju både ge ris och ros åt Sverigedemokraterna. I grunden så tycker vi ju att de är ett jätteviktigt parti. Och vi hoppas verkligen att det blir en blågul regering även om de tar oss in i NATO. Och att faktiskt att SD får mycket att säga till om. Alltså oavsett om de får ministerposter eller inte. Men vad händer då häromdagen? Jo, Roger Richtoff som är en riksdagsledamot som har suttit i försvarsutskottet och är en otroligt vänlig, klok, begåvad, intelligent man. Och han är inte rädd för att vara i sådana sammanhang som bokmässan och sådär. Jag träffade honom där nu senast jag var där och träffat honom flera gånger. Både han och hans fru är helt underbara människor. Och han, alltså då hade han då spritt någonting som Putin hade sagt som då påstås vara desinformation. Ja, det är en film där Ryssland tackas för invasionen av Ukraina, rapporterar Expo. Ja. Och här ser vi nu början till det problem vi ska ta upp. Nämligen, varför i hela fridens namn låter SD sig fortfarande hunsas av Expo? Det här är det första exemplet av två som vi kommer att ta på detta. Det här gör ju både dig och mig och väldigt många andra som egentligen i grunden gillar SD helt förtvivlade. Man kan inte, man får inte agera på motståndarens narrativ om man ska bedriva seriös politik eller seriös verksamhet överhuvudtaget. Det är ungefär som att alltså om vi översätter det till liksom ett näringslivssammanhang så är det ungefär som att Coca-Cola skulle ta order av Pepsi. Ja. Ja men precis, och jag menar alltså Sverigedemokraterna var mycket tuffare i början av sin riksdagsperiod, då bara avfärdade de ju Expo. Men det är klart, ju mera in i värmen de har kommit, desto mer har de då kommit och tänkt att jaha, nej men det är inte bra om Expo skriver illa om oss eller våra. Men problemet är att det spelar ingen roll hur mycket ni fjäskar för Expo, de kommer alltid att hata er. De är ju, vi ska se ett klipp med Katarina Janouch där hon verkligen förklarar varför det är helt vansinnigt att alls prata med dem, än mindre bry sig om.
vad de har att säga, ja, eller vad de skriver. De är ju helt akterseglade, Ingrid. De har ju blivit mer och mer irrelevanta. En gång i tiden var folk kanske lite rädda för Expo. Ja. Och då var SD orädda. Ja. Och nu är SD rädda för Expo när ingen bryr sig längre om vad de tycker. Det är vansinnigt att liksom validera motståndarsidan på det sättet. Men ja, okej, då går de ut med en attack mot Roger Richtoff och liksom att nu får han avgå och nu ska han, blir han petad från riksdagslistan. Men hur var det egentligen, Ingrid? Han var aldrig aktuell för riksdagslistan. Han visste att detta var hans sista period, och det är naturligtvis också därför han har vågat vara mycket, att han har vågat visa sig på alla de här sammanhangen som bokmässan och så. Så att han visste ju hela tiden att han skulle inte ställa upp. Och det var klart redan när man spikade riksdagslistan, ja, för några månader sedan eller när det var. Så det är ju helt vilseledande att man skriver att han blev petad. Däremot så fick han ju inte sitta kvar i försvarsutskottet. Men det berodde ju i sin tur kanske mest på att han själv sa nu, alltså jag går ur SD och blir istället politisk vilde under de månader som är kvar. Vi har en skärmdump här från Facebook där han skriver: jag har bestämt mig för att lämna partiet idag. Vi har alldeles för olika uppfattningar i avgörande frågor såsom EU, vaccineringstvång, NATO och anpassningen till M. Jag är stolt över det jag har åstadkommit inom försvarspolitiken. Rent formellt kommer jag att uteslutas för att hanteringen formellt blir enligt boken. Jag känner mig nu friare att delta i debatter och framföra mina ståndpunkter, fridens. Ja. Och det är ju jätteroligt, för jag ser verkligen fram emot att få se och höra Roger Richtoff i talarstolen. Det är väldigt sällan som jag har sett honom där, för att han har väl censurerat sig själv, eftersom han vet att man får inte säga att det är fel på vaccinerna. Man får inte säga att det är rent vansinnigt att bespruta barn och allt det där. Liksom. Man får inte säga att det är ett svek att vi plötsligt ska förändra EU inifrån och sådär. Så nu kan vi nog få räkna med lite svavelosande tal från honom. Ja, det ser vi, behöver fler svavelosande tal i Sveriges riksdag. Absolut. Men sen var ju nästa grej då Janusz Gate. Och hur ska vi då sammanfatta det? Ja, om jag förstår det hela rätt så var det så att initialt så var Katarina inbjuden till Sverigedemokraterna i Tranås för att hålla ett föredrag för dem, en föreläsning. Sen rapporterade då Samnytt att SD bokade av Katarina, alltså den här lokalavdelningen bokade av henne efter instruktion av riksledningen. Som hade blivit uppringd av vilka då? Expo! Ja. Ska ni verkligen ha den där högerextremisten Katarina Janusz? På SD Riks ringer upp SD Tranås och i princip förbjuder det. Sen har de försökt säga då att nej, vi har inte förbjudit det, sa då Jomshoff. Men det var så illa förberett och visste inte vad hon skulle tala om. Men snälla, någon ska ni vara någon censurbyrå som läser igenom vad folk... Och så Katarina sa, jag är en spontan människa, det är inte alltid jag följer precis manus. Enligt Richard Jomshoff, jag måste säga att jag är så besviken på honom, för han har ju varit SDs edgelord de senaste, alltid egentligen. Och varit en av dem som, eller ibland den enda som vågar tala skägget vad det gäller framförallt islam då. Men alltså han menar på då att nej, vi har inte förbjudit, men vi har ett val att vinna i höst och då måste vi ställa höga krav på oss själva. När vi blev kontaktade av lokalföreningen och vi började ställa frågor om den aktuella föreläsningen kunde de inte ens svara på vad den skulle handla om, när det dessutom visade sig att det var en föreläsning öppen för allmänheten. Framkom det med tydlighet att den inte var tillräckligt väl förberedd och bla bla bla, och det är klart man kan inte då bjuda in föreläsare, men det måste liksom planeras och alltså... Det verkar som att Rickard vill veta varenda ord som ska sägas, och du och jag har ju lite erfarenhet av hur han styr och ställer sen Dispatch. Han försökte lägga sig i vad vi skulle publicera och inte. Yep. Men alltså det här är bara för sorgligt, och vad som gör grejen ännu
knäpparingen är ju att Katarina bara för ett par veckor sedan höll en föreläsning för Moderaterna utan att det var några som helst problem uppenbarligen. Nej, det hade väl inte Expo upptäckt. Jag vet inte det. Jag tror inte att Moderaterna hade vågat stå emot Expo om de hade. Men vi såg ju Matti och Katti och Katarina Janus säger, alltså hon pratar väldigt bra om varför det här inte, hon är inte arg, hon är ledsen, djupt ledsen och bekymrad. Vi kollar. Nej, jag tycker också att det är väldigt märkligt. Jag vill här då inflika att det finns väldigt många i SD som är otroligt, otroligt bra. Och det är personer på lokal nivå som jag uppfattar, ja även högre upp naturligtvis. Men det är flera som har hört av sig till mig och som faktiskt är förvånade och besvikna över det här. Därför att, precis som du säger, man viker sig inte för Expo. Och jag vill verkligen sända ut allt, liksom, all min värme och kärlek till alla de här inom SD som är fantastiska. Jag vill liksom inte att det här ska, det här är ju tveeggat, för jag vill liksom inte att det här ska skada SD, för att jag tycker att Sverige behöver SD. Oh, ja. Jag vill liksom inte att det här ska vara en, någon slags polariseringsverktyg, vilket Expo och vänstern och Miljöpartiet och sossarna, alla dessa som faktiskt inte vill Sveriges väl, de njuter när det blir liksom kärl på tråden i de nationella kretsarna. De älskar ju det här. Expo sitter väl och jublar och tänker så här, haha, nu är de här, nu får SD skit, nu blir de osams, nu bråkar de. Och det vill inte jag. Jag vill verkligen inte det. Så därför när folk har hört av sig till mig och sagt så här, ah, men jag tänker gå ur SD, så har jag sagt så här, nej men gör inte det. De behöver verkligen förstå att de inte ska vika sig för de här vänstertrollen, eller vad man ska kalla dem för, extra, de här statligt finansierade vänsterpåverkanskampanjextremisterna. Men de ska inte heller lämna partiet, utan tvärtom så ska de föra fram budskapet att det är viktigt att hålla samman. Och jag skrev faktiskt en text om det i förrgår, om att jag tycker att de här kriserna som Sverige genomgår, de måste göra att vi svetsar samman, för vi har ingenting att tjäna på att söndra oss, att bråka inbördes och offentligt, att skrämmas av vänsterextremister, utan jag önskar på något sätt att det här ska leda till att SD-människor står mycket starkare upp för sin sak, och att de, när, en sån, när de ringer från Expo, så ska de bara säga så här, nej men inifrån Expo, ja men tjena, hej och hallå, tack för kaffet, ni kan fara åt pipsvängen, för det ni pratar om är inte relevant. Nej, jag håller med dig fullkomligt. Jag menar, vi har ju sett nu i riksdagsdebatter de SD-politiker som verkligen står upp och vågar utmana. De känner jag liksom, det är SD-språkrör. Men sen finns det ju någon toppstyre där också som har drabbat många där, som jag inte tycker om. Och jag menar, jag har själv varit inne, jag har jobbat innan jag gick med i AFS, så var jag inbjuden att vara konsult åt SD. Jag var nere i Östergötland och föreläste och hade workshops för deras lokal föreningar, direkt uppdrag. Jag gjorde polisens omorganisationsutredning med gott resultat, bra samarbete. Men sen helt plötsligt blir jag också persona non grata. Ja. Och då blir det bara så här, vad var det som hände? Ja. Varför tar ni avstånd från mig? Jag har inte tagit avstånd från er. Och sen tycker jag, när vi fick in Björn Söder här också, kände jag, men nu kanske vi är på väg tillbaka här och kan sitta i studio utan polariseringar och sådär. Och sen bam, så klipper det igen, va? Nej, men SD skulle ju ha allt att vinna på att vara mer välkomnande mot fria medier, till exempel mot Sveb-TV. Vi skulle ju gärna intervjua SD i Sveb-TV. Jag tycker den här toppstyrningen känns väldigt märklig, med tanke på också att så här, det spelar liksom ingen roll hur mycket SD kommer kröka rygg för vänstern eller för sådana som Expo. Expo kommer ändå aldrig tycka om SD. De kommer ändå aldrig acceptera dem. De kommer ändå aldrig bjuda in dem som jämlik motståndare i en debatt till exempel. För att det ska man ju komma ihåg, att de här vänstermänniskorna, de är ju extremt fega. De är verkligen ryggradslösa. De är rasister. De är kvinnofientliga. De har en massa av de egenskap och epitet som de försöker klistra på andra. Det ska vi komma ihåg. De är verkligen fula spelare. De är inte fair. De är inte hederliga. Och de bryr sig inte om Sverige. Men SD kommer aldrig någonsin att få respekt av de här människorna. Därför att de är precis som socialister, kommunister i alla länder. De struntar i det egna landet. De vill bara berika sig själva.
Och vi ska komma ihåg att Expo också är finansierat av den socialdemokratiska regeringen. De får skattepengar för att driva den här typen av drev, för att bedriva den här smutskastningen. De är liksom statligt propagandaorgan. De är ett verktyg som sossarna använder sig av. Ja, de är ett statligt propagandaorgan. Och alltså, jag tycker att Katarina och även Lennart säger det här väldigt bra. Vi önskar ju SD framgång. Jag var ju också föreläste för ett antal föreningar för SD. Ända tills, nej, då blev jag också persona non grata. Då var jag för frispråk. Det var då de skulle liksom modellera in alla. Och så kom det här, du vet, som vi skrev om för några år sedan. Det här med att det hade gått ut order till alla sverigedemokratiska förtroendeval att de fick inte prata med fria medier. Fick inte dela länkar. Fick inte dela länkar till artiklar. Det var Fria Tider var förbjudna, Samnytt var förbjudna. Alltså det är helt vansinnigt. Precis som Katarina säger. SD hade haft så mycket att vinna på att nå ut i de alternativa medierna. Men det var väl därför de startade sin kanal Riks. För att de skulle få prata till punkt och sådär. Men det är ju bara en hejaklackskanal. Den når ju inga nya. Den når ju bara SD-medlemmar. De som redan tänker rösta på SD. Så de hade haft mycket mer att vinna på att prata med oss. Som är journalister. Men som i grunden är positivt inställda. För vi vill också rädda Sverige. Ja, och framförallt så är det ju så att det här är bland det bästa jag hör Katarina säga. Hon säger ofta bra saker, men hon formulerar det så spot on här. Alltså. Just det här att man blir ledsen. Vi förlorar allihopa på detta som är inom den här åsiktssfären. Egentligen så förlorar hela demokratin på det. Ja. Och liksom att kröka rygg för någon som hatar en, det kommer aldrig, det är aldrig en framkomlig väg. Och det är det jag tänker liksom, att när man väl har börjat göra det, Ingrid, så är det sånt sluttande plan. Om du väl har börjat ge efter, det är därför jag vet att jag tjatar om Gustav Kasselstrand, men jag är verkligen imponerad av hans strategi, eller jag tycker att han har rätt strategi i det, alltså AFS partiledare, för er som inte vet det, Gustav Kasselstrand, som i alla blåsväder och kriser och så vidare hittills har varit helt iskall med liksom att jag skiter i vad ni tycker. Jag bryr mig inte om vad ni... Hallå? Och så har det gått en dag och så har de tröttnat. Precis. Det blir alltid bara värre när man börjar att ursäkta och framförallt att börja utesluta människor. Och det här, snälla kära SD, sluta med guilt by association. Hela idén med att bjuda in människor att föreläsa, det är ju inte att de ska stå och läsa upp ert partiprogram. Det är ju för att ge nya tankar och idéer. Och det är ingen som säger att ni måste hålla med om allt som sägs. Ni vill väl också ha en fri diskussion och ett fritt tankeutbyte, eller? Det får man hoppas. Men nu kommer vi till de goda nyheterna igen. Ja. Det är ju det. När det gäller Roger finns det inga så goda nyheter. Mer än att vi hoppas att han kommer att synas mer. Men bara dagen efter detta så kom då ett nytt besked. Att nu har SD Jönköping, som är den större föreningen i den regionen, återinbjudit Katarina och uppenbarligen med SD Riks goda minne. Så att det var mycket, mycket goda nyheter. Och knappt hade vi nått av den goda nyheten från Jimmy Åkesson fick publicerat en debattartikel i Aftonbladet där han skriver rakt ut, det är skillnad på flyktingar och flyktingar. Ja, fantastiskt. Hela artikeln är mycket välformulerad och tydlig. Ja. Tydlig och modig. Och bara en sån sak som att Annie Lööf direkt fick blodstörtning på Twitter är ju ett mycket gott betyg. Det är ju den bästa kontraindikator som finns. Jimmy Åkesson kallar personen som flyr undan krig och förtryck för proffsmigranter, en sån fruktansvärd människosyn. Ingen flyr krig för att de vill, utan för att de måste. Och i Åkessons debattartikel så skriver han precis det här: kan vi sluta med de här halmgubbarna? Kan ni sluta liksom
märka ord, medvetet feltolka och så vidare. Gör man det i detta läget så är man inte hederlig. Då är man inte ute i liksom schyssta syften. Och då gör hon precis det som han beskriver i artikeln. Ja, nämligen, och han bygger världens handgubbe. Ja, precis. Och han skriver ju det, att det har blåsat upp en mycket märklig debatt om att det skulle vara fel eller konstigt att göra skillnad på flyktingar och flyktingar. Eller mer korrekt, flyktingar och flyktingar inom situationstecken. Någon måste ta bladet från mun och sätta stopp för de här stollerierna. Det är skillnad, stor skillnad, på fler än ett sätt. Det är rent beklämmande att vuxna människor som vill bli tagna på allvar låtsas något annat. Och med det menar han naturligtvis att alla de som har påstått att skäggbarnen var barn och att det är helt rimligt att man tar sig igenom 14 länder för att komma till Sverige, att man flyr över Öresundsbron som om det vore krig i Danmark. Alltså, att de nu tycker det är konstigt att SD säger att jo, men de ukrainska flyktingarna har vi en skyldighet att hjälpa. Ja, för det första så handlar det om EUs massflyktsdirektiv, det handlar om att det är ett närliggande land i närområdet, det handlar om att det är människor som det är redan i utgångsläget så är det underförstått att de kommer att återvända hem så fort det lugnar ner sig och så vidare, en massa sådana här argument. Ska vi se ett litet klipp mellan Åkesson och Drygeman från Aktuellt igår kväll, för att där kom ju just den här liksom. Ja, debatten handlade mycket om det här såklart då. Det var ju naturligtvis på grund av den här artikeln som de bjöd in till den här debatten. Och Anders Ygeman, eller Drygeman som vi gärna kallar honom, han gör precis samma sak som Annie Lööf. Och Jimmy liksom typ tappar det när han börjar prata om hudfärg. Ni upprepade flera gånger på dagens pressträff, vi ska inte tillbaka till situationen 2015. Vad är det framförallt då ni inte vill upprepa? Ja, vi vill att alla länder i Europa tar sitt ansvar och att Sverige inte tar ett oproportionerligt stort ansvar. Och vi vill att alla kommuner i Sverige tar ett jämnt ansvar och inte att några få kommuner lämnas efter. Det finns ingenting som tyder på att det är några få kommuner, utan i princip alla kommuner har ju redan sagt att man kommer att ta emot. Så den här jämna fördelningen kommer med största sannolikhet att åstadkommas av sig självt. Sen är det ju en stor skillnad jämfört med 2015, eller för den delen tidigare flyktingvågor till Sverige. Det här handlar ju om kvinnor, barn och gamla människor nästan uteslutande från ett närliggande land. Det är alltså inte människor som flyr över hela Europa för att ta sig till just Sverige och kunna leva på vår välfärd. För jag vill fråga dig där, för ni vill ju ha ni går ju till val på ett stopp för allt flyktingmottagande, men nu då med den här flyktingvågen från Ukraina så tycker ni att Sverige ska ta emot. Men alltså, sverigedemokratisk flyktingpolitik har alltid gått ut på att man hjälper i närområdet. Nu är Sverige närområdet. Sverige är inte närområdet till Syrien eller till Irak eller Somalia eller länder i den delen av världen. Men nu är vi en del av närområdet. Det är klart att då måste vi också vara beredda att ta ett ansvar till en viss gräns. Sen tyvärr så har ju tidigare misstag, ansvarslös politik, gjort att vår kapacitet idag är ytterligt begränsad. Tyvärr, hade den här regeringen eller tidigare regeringar skött invandringspolitiken bättre, då hade vi haft en helt annan kapacitet. Men jag måste bara fråga dig, för då har också ditt parti har använt uttrycket riktiga flyktingar och inte riktiga flyktingar, så att säga. Vad menar ni med det där? Skillnaden är att nu kommer ju människor från Ukraina till Sverige via då ett land, det vill säga att vi är närområdet. Tidigare så är det människor som har flytt genom land efter land efter land efter land efter land. Det vill säga att man söker sig inte till första, närmsta, säkra land, utan man söker sig till just Sverige av någon anledning. Och då menar jag att då är man ju inte längre flykting när man kommer till Sverige. Man är inte flykting när man flyr till Sverige från Danmark, för det är inte krig i Danmark. Vi ska låta Jimmy Anders svara också på det där. Nej, men så här, jag har alltid låtit från Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna. Man var ju, menade ju att ukrainare förut var ett hot mot den västerländska kulturen. Till för 2 veckor sedan ville man stoppa ukrainare från att komma in i landet. Nej, det ville vi inte. Det stod på er hemsida, står fortfarande kvar på er hemsida. Nej, det stod inte. Sverige är fullt. Vi har inte kapacitet att ta emot någon. Och från Jimmy Åkesson och Sölvesborg så är det ju närmare till Srebrenica och Sarajevo än vad det är till Mariupol. Och ändå vill Jimmy Åkessons parti inte ta emot några som kriget i Jugoslavien. Så hur tolkar du det som Jimmy Åkesson säger då? Nej, jag tror att det är som han säger, att det är. Han gör skillnad på folk efter religion och hudfärg. Hudfärg? Det får du väl skärpa dig. Det är väl ingen som har pratat om hudfärg i det här. Det har väl ingenting med hudfärg att göra. Måste vi föra debatten på den nivån?
Jag tycker det ska... Vad är det som gör att de som kommer från Bosnien inte var flyktingar, inte, men de som kommer från Ukraina är det? Det är klart att människor är flyktingar, men det är alltid mer effektivt att hjälpa människor på plats i närområdet. Du ser men det är själv, närmare till Bosnien än vad det är till Ukraina. Det samhälle, hur vårt samhälle ser ut idag till följd av ansvarslös invandringspolitik. Det är därför att det har kommit hundratusentals människor som inte har kunnat bli en del av det svenska samhället. Jag menar att kvinnor och barn från Ukraina har bättre möjligheter att bli en del av det svenska samhället, om nu det här blir så långvarigt som det skulle kunna bli. Förhoppningen är att det här är ett tillfälligt... Vi låter Anders Ygeman svara. Skönt att du klippte bort Anders Ygeman. Nej, men alltså, det är helt bisarrt att ha hans talking på. Det han har övat in, Anders Ygeman, det är att det är några mil längre till Bosnien från Sölvesborg. Ja. Närmare än till... Ja, han pratar om Kiev. Nej, han sa Mariupol, men ja, precis, ja. Men varför väljer han en av de städer som ligger längst bort? Ja, precis. Men det är ju inte avståndet i kilometer det handlar om. Det handlar ju om närhet, närmaste land. Precis som Jimmy också säger, som vi har sagt en miljon gånger. Du är inte flykting om du passerar igenom 8, 10, 12, 14 säkra länder. Och det finns ett antal länder mellan Bosnien och Sverige. Men det finns bara ett land mellan Ukraina och Sverige. Och det är Polen. Ja, och sen är det ju också, det är ganska ohederligt. Alldeles oavsett vad Sverigedemokraterna med har sagt på den tiden om Bosnien flyktingarna så utgjorde ju det har ju utgjort ett mindre problem än de migranterna vi har tagit emot från Somalia, Irak, och var det nu är då, va? Väldigt många bosnier, som sagt, de är ju trots allt de är europeer och de anpassade sig bra, och väldigt många av dem åkte hem när kriget var slut och så vidare, så det går inte heller att jämföra. Så det är ingen slump att han tar upp just Bosnien. Nej, han kunde ju prata om Somalia istället. Ja, precis. Men hudfärg? Ja. Hur får du skärpa dig? jag tycker det är bra, det är ett gott tecken att ge med stridslisten, att han har författat den här med hjälp, kan jag misstänka, men ändå att han står bakom den här debattartikeln i Aftonbladet och att han genomförde den här debatten mot Drygeman igår. Noterade du att Drygeman ser nästan lite förlägen ut när alltså att han tittade ner och blinkade och så liksom så här lite ut som att till detta är jag nödde tvungen att säga liksom. Ja, lite påkommen så där att han kände konstigt att det här flög egentligen inte. Konstig reaktion. Ja, nej, så vad landar vi nu då? Vad vill jag Sverigedemokraterna? Bra eller dåligt? Det är fortfarande ett frågetecken, men det ser inte riktigt så mörkt ut som det gjorde för några dagar sedan. Eller? Nej, men absolut. Nej, men alltså jag tycker så här att jag vill säga, fortsätt nu så här, kära SD. Alltså, sluta lyssna. Så fort Expo ringer så säger Pinsen Katarina, ringer mig, ja, hej då. Bry er inte ett skit. Stå upp för mig. Stå upp för det fria tankeutbytet. Stå upp för att man kan bjuda in personer utan att dela alla deras åsikter. Det var ju en självklarhet för er en gång i tiden. Det är bra att ni är på väg in i någon slags regeringsställning, men det är jättedåligt om ni ska bli som alla de andra och låta er styras av Expo. Så fortsätt på det här vi har sett det senaste dygnet, och så glömmer vi det som hände för ett par dagar. Ja, absolut. Det är vår nuvarande ståndpunkt. Och just det här att aldrig, jag menar inte att man ska vara kompromisslös i alla lägen. Politik handlar ju någon mån om att samtala och kompromissa. Och så. Men man kan ju inte kompromissa bort sina ideal och sitt existensberättigande. Nej. Och sin identitet, och det borde du och jag har varit lite oroliga för att SD är på väg att göra på sistone. Ska de bara bli som en slags
annan variant av Moderaterna. Varför ska man då rösta på SD? Nej, men då framför allt när alla de andra, nästan alla andra har tappat den demokratiska kompassen. Mm. Alltså att yttrandefriheten är det absolut viktigaste vi har i en demokrati. Utan den så spelar ingenting någon roll. Liksom. Ni måste stå upp för det. Ja. Och då ska inte ni sätta regler för era medlemmar eller företrädare att de inte får lov att dela länkar för att Expo har sagt att det här är en högerextrem källa. Nej, där måste ni skärpa er. Ja. Och som gammalt mobboffer ska ju inte SD bli som mobbarna och gå med på deras narrativ och deras liksom, ja, angreppssätt överhuvudtaget, utan som gammalt mobboffer måste man stå upp och säga nej, Michelle, jag tänker stå upp och jag tänker inte gå med på det här liksom, att alla står och skriker i kör och du vet. Ni har en skyldighet där, SD, faktiskt att vara trogna era ideal och att göra kampen värd någonting. Mm. Alla de som har varit med i SD i 20 år nu, eller hur länge det nu är, och kämpat för att göra saker bättre och så vidare. Ja, och som Katarina säger, vi som vill rädda Sverige, vi som älskar Sverige ska ju inte motarbeta varandra på uppdrag av de som hatar Sverige och vill förgöra vårt land. Helt riktigt, mycket klokt sagt av Katarina. Om man gillar det man ser och hör här idag, Ingrid, vad gör man då? Jo, då vill man hjälpa oss att fortsätta vårt Sverigeräddande opinionsbildande arbete. Och det gör man medelst en peng. Och den kan swishas, den kan sättas in på bankgiro, den kan sättas in via donorbox där man mycket gärna får bli månadsgivare, så blir Maria extra glad. Och så finns medialink-knappen. Och alla dessa saker hittar ni på ingridomaria.se. Då ber vi att få önska alla en mycket glad och trevlig och mysig helg. Och så ses och hörs vi igen på måndag. Gud välsigne er alla. Gud välsigne er.